1164, vilket tal skulle stå i rutan igen? Så har vi A. Är 0,35 liter är lika med 0,35 multiplicerar med 100 centiliter. Vad skulle det stå där? 2 gånger 1, 2, det ska vara 35 centiliter. Så i rutan skulle det stå 35 centiliter. Eller bara 35. B, säger B, 1,75 liter är lika med 1,75 multiplicerar med 1000 milliliter. Så ni ser här nu är att ni enhetsbyte gör vi nu egentligen. Så det finns ett avsnitt om enhetsbyte senare, men det är bra att ni kan bekanta er redan. Så 1000 milliliter är en liter, betyder det. Hur många milliliter är det nu? Så flyttar vi 3 gånger åt vänster. Eller åt höger. Det multiplikationen är. 1, 2, 3. Så 1, 2, 3. Så har vi 1, 7, 5 och sen en tom plats. Så det ska vara... I rutan skulle stå 1750